Ja, Joel, välkommen hem till Norrbotten igen. Hur känns det? Ja, tack så mycket. Ja, det ska bli grymt kul att börja få spela hockey igen på hög nivå. Du har inget lag att spela med just nu. Hur ser dina dagar ut där borta i Ryssland? Det händer inte så mycket egentligen. Jag tränar på för mig själv nu på förmiddagen och sen försöker jag bara få tiden att gå egentligen. Så jag räknar ner dagarna till jag får komma hem igen. Tanken är att du ska ansluta till laget i slutet på januari. Hur kommer det sig? Det är egentligen på grund av skattetekniska skäl. Vad kan du säga om ditt KL-äventyr annars då? Det blev ju lite bekymmer redan från början. Ja, det har varit minst sagt lite rörig säsong, men samtidigt har det varit väldigt lärorikt och jag tycker ändå att det har varit ett riktigt stort äventyr för mig som jag är glad att jag gjorde ändå. Hur mycket koll har du haft på Luleå Hockey under den här säsongen? Ja, jag skulle väl ändå säga att jag har sett i princip alla matcher jag kan, så 70% av matcherna har jag sett, så jag har följt dem på nära håll ändå. Vad har du själv för förväntningar på egen del, framförallt på den här säsongen? Nej, vi ska ju gå för det helt enkelt och jag tycker de senaste matcherna så har de imponerat väldigt mycket på mig och det är ett väldigt framgångsrikt lag och jag vet att när jag kommer hem så ska jag försöka göra allt för att bidra med mitt. Du har skrivit ett långt kontrakt som sträcker sig till och med 2025. Hur känner du inför det? Ja, men det känns tryggt att veta vad man ska göra hädanefter och det känns ändå som att Luleå Hockey är en klubb, en väldigt stabil klubb och siktar högt hela tiden, så ja, men jag vill vara en del av det också.